Då har LaxTon tagit sig till Gävle och ikväll ska vi undersöka den här sjömanskyrkan som byggdes i slutet på 1800-talet. Man har pratat om en präst som hade en hustru som tog livet av sig. Man vet inte riktigt hur, om hon hängde sig eller om hon faktiskt kastade sig ner från andra våningen uppe. Så följ med oss på vår paranormala resa genom Sverige. LaxTon fick frågan från Roine, som varit i kontakt med sjömanskyrkan i Gävle, om inte vi kunde utreda denna tillsammans. Sjömanskyrkan ligger centralt i Gävle och utmärker sig med sina 2 trapptorn. Kyrkan uppfördes 1890-91 av Gävle Evangeliska Lutherska Missionsförening. Sjömanskyrkan var tänkt att användas för gästande sjömän. Under 1960- och 70-talet var det prat om att kyrkan skulle rivas, men planerna stoppades av opinionen som ville att den skulle stå kvar. Kyrkan har tidvis fungerat som konserthus, stadsbibliotek och folkteater. Nu går den under benämningen Musikhuset, där det finns replokaler och musikstudio för lokala band. Vi träffade Roine, som också gjort en mindre utredning av kyrkan tidigare, som berättade om sina upplevelser av den. Då står vi här med Roine och du har varit här innan här i sjömanskyrkan i Gävle. Och nu står vi i den här, vad kallas det? Spelsalen. Spelsalen. Du kan berätta lite om vad du har upplevt här. Jag gjorde utredning här nere och där så gav ju EMF-mätarna utslag på scenen där. Plus här reagerar de också. Och det är här det sägs att hon hängde sig, prästfrun. Just det, någon gång i slutet på 1800-talet. Ja. Det man tror. Ja. Anledningen till att hon gjorde det var på grund av att prästen var grym. Det intressanta var ju att jag fick ju det sagt till mig när jag var här också. Han var grym. Så det var ju intressant tyckte jag. Mm. Det är bra sammanträffande då. Man tänker på historien, vad som har hänt här och att du får igenom det genom kommunikationsverktygen plus att du får utslag ute på verktygen också. Ja, precis. Ja, det var ungefär i det här området som EMF-mätarna gav utslag.
Så då har vi tagit oss runt här. Du har visat oss spelsalen. Ja. Där du upplevde saker. Vi gick upp på vinden. Där får vi se ifall vi kommer vara. Det blir lite svårt att gå där uppe. Man kan nog falla igenom golvet, jag inte säga. Men det är en massa spån där uppe och lite sådana här plankor att gå på. Så vi får se om vi tar den. Sen gick vi då, ja, vi såg ju spelsalen som vi sa innan. Det är som 2 våningar nästan. Det blir spännande. Sen har vi tillgång till källaren. Där har inte du heller varit innan. Nej. Så det blir lite nytt och de håller på att renovera där. Så det brukar ju kunna dra igång i vissa saker. Så det hoppas vi också på. Snart dags att rigga, men vi börjar med vårt EMF-svep först. Som vi alltid gör. Och sen bara sätta ut alla våra övervakningskameror och alla våra grejer som vi har med oss. Så vi kör! Vi rickar med Sony-kameran här. Nej, fy fan. Vi får upp mappningarna som hänger där redan nu. Bra! Vi får redan någon som mappas upp där. På knäkten på väggen redan nu så är det någon som hänger uppe mot. Om du är där, kan du gå ner därifrån? Kan du backa ner? Kan du? Är det uppe eller? Ja, det är Kan du det. hoppa ner därifrån? Jag ser din panik. Kan du gå ner? Åh, fy fan. Jag kommer till dig. Du ska få hjälp. Nu försvann det bara en blåtryck. Den är blå. Det är blå. Det Det är blått istället. Coolt. Det är som en själ. Nu är jag tillbaka. Jag vill få upp den lite högre. Jag får hela så. Högre upp. Högre upp bara. Ja. Nu mappar den upp sig. Gud vad läskigt om den här blåtrycken. Då är vi nere i källaren här i Sjömanskyrkan i Gävle och ska köra EMF-svepet. Det börjar längst ner tänkte vi. Sen kommer vi ta oss upp till den spelsalen och där vi har, ja det är som 2 våningar nästan där. Det var ju här tjejerna höll på att rigga när de här gardinerna bara fladdrade till. Det kom först något metallljud så lät och sen bara åkte de här fram och tillbaka. Vi har varit här nere och riggat upp övervakningskameror. Och vi var på väg bort. Vi stod där uppe och var på väg in till de andra. Ja, det är just i källaren. Och när vi precis ska gå till centralen så har vi typ som en metallbit som liksom ramlar i golvet här nere. Och jag tror det låter som att någon har kommit in. Ja, det gjorde det. Så vi gick ner för att kolla. Och ropar hallå och liksom letar efter någon fysisk person som vi trodde skulle vara här. Men ingenting. Nej. Här. När vi kommer ner så ser vi de gardinerna fladdra precis som att det skulle vara någon bakom dem. Jättehårt så. Ja, det gjorde det. Och sen slutade det bara tvärt. Och vi försökte liksom... Ja. Men först tänkte vi så här att det var kanske när du kom ner, för du kom ner först. Ja. Att det var din vind eller något som gjorde det. Ja, precis. Att jag kom ner. Men vi ser ju... Nu ser det jättefånigt ut. Men vi kan ju liksom... De fladdrar ju inte alls på samma sätt. Vi testade att göra med den här. Ja. Och då fladdrar de ju så. Och då fladdrar de bara. Ja, så precis så nu här. var det ju inte någon här nere så det är ingen som har kunnat fladdra med den. Så Nej. Eller, men sen så testade då sa jag så här, det var som att någon gjorde så här. Ja. Och då kände vi ändå precis så. Ja. Som att någon stod och gjorde så här. Men det var ingen här. Vi kände när vi kom ner där igen att det kändes inte som att vi var ensamma. Nej, precis. Känslan också. Ja. Det är så jag tänkte på. Så att det började bra. Vi har inte ens hunnit trycka på övervakningskamerorna så det var lite synd. Så vi har försökt rikta om så vi ska fånga det igen om det händer. Som vanligt, inga kameror på det, men tjejerna upptäckte det. Vi kör som vanligt vårt EMS-svep och vi startar här nere. Svagt. Jag måste inte vad som är bakom här.
Kylen borde ju... Ja. Naturligtvis, så det strålar ut lite grann där. Här har vi kraftiga utslag och vi har ju, som ni ser här, rören i taket som har väldigt starka EMF-fält. Så bra, de känner vi till då. Kolla bottenplattan också. Ingenting där. Här kommer det igen. Vi har de här rören i taket. Hör det något? Här kommer det igen. Vi har de här rören i taket. Här kommer det igen. Vi har de här rören i taket. Någonting hör du när du pratar. Ja, vi får kolla det. Här är starka fält igen. Elcentral. Där är vi kabeldragningar och i taket. El i taket. Och vi har inte gått länge här, men jag kan redan nu säga att köra EMF nere kommer bli svårt. För vi har el och vatten i taket på hela källarplanen. Det är för mycket alltså naturliga EMF-fält nere, så att mätarna kommer hålla på sig hela tiden. Vilket gör att då behöver vi inte köra den här våningen, för det är överallt som vi ser. Så har vi dragningar i taket på alla ställen där inne. Så här får vi fokusera på ljud istället. Vi får fokusera på statisk, alltså våra periscopes ska vi ställa ner nere. Och vi kan också använda våran PNB om de här gardinerna börjar röra på sig. Så rörelser och ljud för att bli här. Då har vi kommit upp från källarvåningen där. Vi fick ju avbryta den för där var det alldeles för mycket naturliga källor. Och även här på den här våningen som du ser så kommer det utslag. Så vi går upp till den stora salen där uppe och provar där istället. Då har vi tagit oss upp till den här spelsalen och vi är på, kan man säga, bottenvåningen. När man står här kan jag säga så är det och påminner jättemycket om Folkets hus i Nyhammar. Med en scen och den här läktaren där uppe. Så ja, vi kör ett EMF-svep här nere så går vi upp en våning sen. Och det är ju här det sägs att den här prästens fru har hängt sig eller hoppat ner från den här våningen. För det golvet vi står på nu, det fanns inte då i slutet på 1800-talet. Så att då var det ju rakt ner i grunden här nere. Så vi kör igång. Direkt här. Och gå upp på scenen. Har EMF-utslag här uppe. Kommer och ganska konstanta här. Vi hoppar ner. Det är samma här. Kommer att gå hela tiden. Men ganska konstant på en 3 här. Och troligtvis kommer det här nerifrån och så. Det är väldigt högt där. Där uppe i taket nästan rött. På vissa. Vi ska se om vi hittar något ställe som inte har EMF-träffar. Nej, här också. Som ni ser så fortsätter det i ganska höga EMF-värden i hela den här delen i alla fall. Och kommer från golvet och kommer uppifrån lite grann. Det är ganska tomt i rummet här, så här kan det ju vara någon form av wifi på eller något som gör att det strålar så här mycket. Vi går upp till läktaren för att se om det finns kvar där. Alltså här uppe är det som skriker. Ja. Du ser. EMF-svepet är klart. Vi stänger av K2-mätarna, de kommer inte kunna använda dem mer. Ikväll får vi ha EMF-värden som är skyhöga i den här byggnaden just nu. Det som är positivt är just det att ifall andra sidan vill försöka kommunicera så behöver en massa energi och de här lokalerna här är fyllda med just energi. Så nu har vi riggat upp våra kameror, övervakningskameror. Vi tänker att placera ut lite trigger objects, sen kör vi igång.
Då står jag och Roine här tillsammans med Niklas som filmar. Vi tänker börja hela utredningen. Vi går ner till källaren där tjejerna såg den här gardinen röra sig. Vi har med massa grejer. Vi har med våran PNB, Ghostboxen, REM-podden, Periscope och lite kommunikationsverktyg. Så att vi kör igång. Så nu har vi satt det mot ett bord jämte och är det så att de fladdrar till nu så kommer ändå PNB reagera. Så där har vi placerat ut. Vi tar och Roine har med lite Periscopen och en REM-pod också. Så vi tar och sätter den framför kameran tror jag. Kanske vi sätter Periscopen här. Dra igång den. Så där, som ni ser då så börjar jag placera ut också den här REM-podden. Den funkar ju som ni vet att någonting måste komma nära för att den ska utslag. Så nu har vi egentligen 3 saker placerade. Vi har PNB borta där vid gardinerna, vi har Periscopen och vi har våran REM-podd. Då kör vi. Ska vi börja med Ghostbox här? Okej. Sleep auto scan. Ja, tryck på vilken. Oj, bra, tack. Ja, då är det så precis här. Någonting som rör sig, något som är statiskt som går framför där. Vem är det som är här? Vem är här? Kan du säga ditt namn en gång högt? Välkommen. Hörde ni? Ja. Tack. Ja, vad heter du? Johan. Hej Johan. Kan du vandra runt där? För nu är vi jämte oss här. Kanon. Kan du gå runt en gång? Kom mot mig här, är du snäll. Kan du komma mot mig? Jag står här. Martin. Kan du komma? Johan, Martin, vem är det som är? Kan du komma hit? Jag står och glöder på en bara. Ja. Kan du kliva bort från den? Backa. Kan du? Gå bort från den. Eller kom mot mig. Ja, gå mot Tony. Bra. Är du fast här nere? Fri. Tack. Är det okej att vi är här nere eller? Nu igen. Tack. Är prästens fru här nere? Som tog livet av sig härifrån. Kan du säga vad du heter? Kanske. Kan du säga ditt namn till oss? Nathalie. Vi ser det att du är framför oss och du rör ju den här grejen. Han gick till mig. Rakt till mig. Är du vid mig nu? Kan du röra med mig? Gå fram och rör Niklas där. Eller så får du röra mig eller Roy som står här. Smek på armen, jag har smek på armen. Tack! Jesus. Vilken arm då? Vänsterarmen. Här nere är lite stickningar. Är det du som rör vid min arm? Sån här statisk har jag aldrig känt. Jag känner det på utsidan av armarna. Jag berättar bara vad jag känner. Den är ashäftig. Nästan huvudvärk. Är det du som rör vid mina armar nu? Har du huvudvärk? Jag fick tryck i huvudet. Vilken jävla stat. Det där går ju på statiskt. Utsidan av armarna, håret bara... Det är som om de bara smekte mig på armarna.
jäkla massa namn. Jag har ju liksom inte kunnat liksom bekräfta liksom vad hon hette. Nej. Prästfrun. Nathalie tyckte jag vi hörde ganska tydligt. Ja. Är det något som du känner igen? Nej. Inte liksom utifrån det som jag har liksom fått fram. Nej. Det är det inte. Men Johan låter bekant. Mm. Och sen var det Martin, va? Martin. Ja. Det kommer jag inte ihåg, för att jag har för mig att en utav prästerna hette Johan eller Martin. Okej. Som har jobbat här Aha. i den här kyrkan. Det är ju intressant att veta. Ja. Så vi går runt, känner jag lite grann. Vi går lite med det här mörka partiet där borta för att se om vi får kontakt med någon där. Är det någon som är här med oss här nere? Ja, kontakt direkt, tack. Kan du berätta vem du är? Eller vill du hälsa någonting till oss? Sån jäkla huvudvärk när jag kommer hit. Just där. Precis här, det här vi stod här. Jag börjar få vara där borta. Ja. Kände du med den? Ja. Men den liksom är fortfarande liksom ihållande fortfarande. Det är kvar fortfarande. Ja. Så det har liksom inte försvunnit så liksom, på den sträckan. Fast det liksom lämnar den platsen där borta. Ja. Jag vet inte, men det lät som att det sa rört vid dig. Rör vid dig? När ni pratade. Vi får kolla på det. Ja. Jag tyckte det sa grymma öden. Ja, det här hörnet känns speciellt. Jag vet inte varför jag dras hit. Men då går vi dit. Vi står där. Det är någon här. Kan du röra mig så jag verkligen känner att du är här med oss? Eller rör någon av oss? Du kan putta till oss om du vill här lite så vi känner att ta all energi här nu. Ni som var med oss här nere, följ med. Jag tycker vi går upp till hur känns det för dig? Nej. Trycker här bak. Har du tryck fortfarande över huvudet? I bakhuvudet? Ja. Men sen om jag har med färg det gör det vet jag inte. Nej. Eller om det är något annat. Just det. Nej, jag trycker det. Jag har med. Det trycker jag. Trycker huvudet här på vissa platser också. Vi gör så här. Vi har haft lite små aktivitet här med bland annat periscopen. Vi känner lite grann. Med lite huvudvärkskänsla kände både jag och Roy när vi var här. Niklas kände lite grann på armen också. Vänta nu. Vi går hitåt. Vänta, det där var... Om inte det var en skugga av något så var det man gick här. Det var någon som gick här precis. Kan du gå förbi stolen här och komma till mig? Det såg precis ut som en gestalt som gick förbi. Om det inte var någon som kastades och gjorde en av bilen, att det var en sån skugga som var alldeles svart. Helt svart? Helt svart var den bara, som gick mellan pelarna här. Och den gick fram, det gick precis bakom pelarna. Här gick det. Jag ser att jag kastar en skugga nu, men det kommer från IR-ljuset. Och IR-ljus är inte du med dina egna ögon. Jag ser den hela tiden. Här är jag. Ja, vi blev lite avbrutna där när vi skulle avrunda här, men vi gör så. Vi samlas lite så går vi upp och så kör vi den stora salen där uppe. Ja, spelsalen där. Spelsalen där, ja. Precis.
Så tar vi med, jag tycker så kör samma verktyg, vi hämtar mer, en till REM-pod och en till Periscope. Så lägger vi den uppe också. PNB tar vi också tycker jag. Jo. Så gå upp dit. Bra. Då har vi tagit oss upp till andra våningen här i den här spelsalen och vi har fått lite förstärkning. Marcus är med här också. Roine var med nere i källaren som vi kör den här trion. Nicke är bakom kameran. Vi har med oss lite mer grejer, vi har lämnat mycket nere i källaren men vi har ju en till Periscope, vi har en till REM-pod, lite kommunikationsverktyg och vi har våran PNB här också. Vi börjar med att placera ut den här PNB:n, vi har mappat upp och fixat till knäkten här. Den hon sägs kanske ha hängt sig, vi vet ju inte riktigt om det är där eller att hon hoppade ner här. Vi börjar här uppe och sätter PNB:n riktad mot väggen som om hon finns där så ska vi försöka få den här att spela i så fall. Vi kommer köra dubbla kommunikationsverktyg och jag tror vi ska försöka hinna med en spiritbox här uppe också. Det sägs ju att prästens fru har tagit sitt liv i den här lokalen. Vi vet inte riktigt var och inte på vilket sätt. Till 100%. Men om du finns här och om du hängde dig själv här. Kan du få den här att spela i så fall? Så vet du att det här var den platsen i så fall. Du bara gå förbi framför här bordet. Eller mot väggen där. Jäklar vad rysning. Fick du rysningar? Ja, det är obehagligt som attan. Om det är någon här så kan du kommunicera. Tack! REM-pod. Tack så mycket! Det gick fort. Tack! Vem har vi här på läktaren? Är det prästens fru? Det var kallt det här nu. Ja. Kom hit får ni känna att det är temperatur. Känner att det är kyligare här. Kom på mig, känner att det känns... Ryser ja. Tack! Är det prästens fru som är här med oss? Du står precis nära där. Kan du backa undan en gång? Är det prästens fru? Heter du Nathalie? 3 ifrån. Full kontakt. Det är ju så nära det bara går. Är det du som är här? Eller har vi någon annan här? Är prästen här? Vad är det? Va? Vad är det som du rör dig? Jag rörde på mig. Kan du backa? Om jag flyttar den här, kommer du med i så fall? Kan du gå ner från läktaren så gå ner och ställ dig framför mig i så fall? Rör den antennen i mitten. Eller tar du chans att säga någonting istället? Så jag trycker huvudet kommer bak igen. Samma som fick i källan. Men flytta en gång till. Kan du sätta dig här? Ser du den mycket? Nej. Vill någon gå någonstans? Jag hoppas att det där var någon från studion. Det där lät inget trevligt alls annars. Det känns som att man gick här på den här Ja. Ja, jag hörde steg. Om det var steg eller vad det var. Det känns som att det gick här uppe. Eller? Som att jag känner vibrationer i golvet här. Ja. Var det starka steg? Starka steg. Bestämda steg. Det lät ingen som någon bekväma steg det där. Men känner ni något steg i parketten? Nej, jag kände inte, men jag hörde. Jag kände att det vibrerade på det här golvet. Hörde ni stegen där nere, tjejer? De hörde inget. De hör inget.
Då var det ju här. Ja. För då borde ju de som också. gick där, eller? Det är ingen som har gått här på den här... Alla är kvar? Okej, bra. Så mycket ljus. Förbjud. Högljudd. Jag tyckte det lät som för Gud. Ja. Och då börjar han igen. Tack så mycket. En massa aktiviteter uppe nu. Både med ljud, med ramp. Lampa. Tappar lampa. Så har du föremål. Tack så mycket för att du försöker kommunicera på ett... Igen. Tack. Vem är det som sitter här på läktaren med oss här? Kan höra dig. Tack. Tack för att du kan höra oss. Det låter som att de pratar med varandra. Ja, kan ju höra det att han svarar på hans. Tack. Precis som jag fick en hälsning. Vem är det som sitter här? Kan du få min natt för att lysa? Rör den här metallbiten. Den är dålig. Kan du få den här att lysa? Händer. Kan du röra någon av våra händer? Mina händer är iskalla. Bra. Marcus händer är iskallade. Det var de enda som vi kom upp hit. Kan du sätta dig här en gång till så får vi se att du verkligen sitter på den här stolen med oss. Igen, ja. Kan du göra det igen? En gång till för då vet vi att du är där. Då går vi bort hit istället och lämnar dig. Är det bra? Ja. Det är lite osäker på hur det känns. Ja. Det är mycket att ta in första gången man gör det här. Ja. Så säg bara till om det är för obehagligt så... Så är det bättre att bryta i så fall. Ja. Så man känner det. Kom in här nu och gå mot den här platsen där hon hängde sig. Fan vad det svider i min nacke. Hur är det? Vänta då. Fuck. Ah. Inte jag. Och så lyser. Var du fick lampa? Ja, den lampan. Okej. Är det någonting där? Håll i. Där. Ta bort night shot. Ja, ta bort det. Kan du utan att dra visa var? Nere. Känns som en brännässla. Syns det något? Nej. Inget rött, inget vad jag kan... Bra. Vi får se om det blir någonting. stänga av. Det blir jävla ont. Kan du komma gående en gång framför den här så här? Och spela, då kommer du spela för oss. Så vet du att det var här du avslutar ditt liv i så fall. Vi vet inte vad det är riktigt. Eller om den här historien är sann. Nu är det jättelugnt där borta på den där. Prem på det är inga utslag nu. Om du hör mig, kan du få rem på den där borta, eller den metallpinnen, kan du röra den en gång? Pröva. Ja, kan du göra det? Jag tycker vi har fått lite responser uppe, mycket på rem-podden. Jag tycker vi flyttar ner en våning så får vi köra där också, även med PNB och se om det är så att hon hoppade ner här. Om vi kan få den indikera på när vi ställer de frågorna istället. Så vi går ner i Sverige. Ja. Då har vi gått ner en våning här från den här spelsalen. Vi har satt PNB längst ner i hörnet mot det. Hon kanske hoppar. Vi får se om den kan spela
Vi har satt ut Rempodden på scenen jämte badbollen där och paraskopphundet där. Kommunikationsverktyg så att vi kör här också. Mm. Kan du visa eller på något sätt göra det så att vi vet var du är? Så kommer vi till dig och pratar med dig. Kontakten. Ljud härifrån bakom Niklas. Kan du, om det är någon här inne, kan du komma ut mot oss en gång? Gå gärna förbi dem med speglarna. Kan du gå förbi dem med speglarna? Om vi ställer oss på lite olika platser här. Om Marcus går upp på scen där. Och så bara, du kanske står här lite och jag står på kanten. Så filmar du på, om du hoppar upp där och ställer dig vid. Saren, hon störtar. Hon störtar, hör ni? Hon störtar. Tack! Ja, då har vi fått det byggt. Nu står vi här. Kan du röra någon av oss? Antingen så var det där en bil utanför, eller så dunsade det till här inne. Vill du se? Eller ljudet uppe? Ja, den är också. Ja, det är uppe från dig, på den sidan. Ja, men det som är här. Det blir liksom så små dunsar, typ som att någon slår med någonting ibland. Det är ju låser här bakom. Aha. Ska vi gå upp, Nicke? Ja, kör. Vad har det här rummet använts till? Idag är det en loge. Fortfarande gör det. Eller? Långa meningar. Det brukar vara enstaka ord annars. Då går vi vidare tillbaka till scenen, tycker jag. Kan vi med dit ut? Just så. Ja, tack. Kan du påverka något på de instrumenten som ligger här? Slå ner den här badbollen som ligger på scenen om du tycker att den är i vägen. Knuffa bort den. Kan du göra det? Ska jag säga. Jag lägger ner den här, Tony, så säger du kom in hit. Tack. Bra, kan du få ner bollen också? Eller rör Marcus där uppe så han känner att du är där. Jag fick en känsla att de gillar att dansa eller någonting. Tack! Fick först där, fick först en träff på Rempodden. Inkom. Ja. Tack! Så kan vi få se det i någon av de här speglarna på väggen. Tack! Vem är det som är här? Kan du få den att blinka till 3 gånger om det är en kvinna här? Kan du få till den att blinka 3 gånger om det är en man här? Fortfarande här. Men är det en kvinna? Är det en kvinna som är här? Kan du blinka en gång på den här nu? Är det en man som är här? Blinka en gång på den. Eller är det ett barn som är här på scen? Kan du blinka en gång? Okej, barn. Tack. Då är... Om det är barn som är här, kan du få bort den här bollen?
Eller spring runt här så vi känner det på scen. Tack! Vad bra, Marcus? Jo, men man känner ju att det är... Kan du komma ner till mig här och springa lite grann? Och... Tack, kom. Du är starkare än närmare. Ja. Ser du den lilla lampan på golvet? Kan du gå till den? Kan du backa lite grann? Kan du... Tack. Kan du komma ner till golvet här? Jag svarar på direkten med den där. Jag får ingenting genom här. Så all energi är som att det är där. Ser du lampan på golvet? Den här lilla pricken här. Här. Kan du komma nära den? Bra energin är där. Bra, jag flyttade kommunikationsverktyget och startade jämte det vi har haft utslaget precis. Och där fick vi kontakt direkt nu då. Som ni ser så påverkar inte det REM-podden. Vi är här för att kommunicera med dig. Vi vill ingenting ont. Vi vill bara prata med dig. Du har chansen, tack, och säga precis vad du vill. Så kommer vi förmedla det till dem som behöver det. Aggressiv. Det fick du om pest. Han var ond vad du fick. Ja. Här. Men nu har vi aggressiv, nu är det en annan typ av energi här. Är det prästen som är här jämte oss? Kan du lysa upp någon av de här mätarna om det är nu som är aggressiv? Och var det andra 80? Det får vi kolla upp de åren. När jag tänker på så här 1887, 1987, när det hände det här. Det kan man inte veta också. Ja, för de tittar på. Inte då, nej. Ja, för den här är ju byggd 1891. 91. Här är den byggd. Han är... Vad är han? Woke. Kall vind bakom mig. Träffar min arm. Det är kallt. Nej, det kommer kallpuff. Ja. Kan inte du visa dig i de här speglarna så vi får se dig? Se ditt ansikte eller se någon form av ljussken i de här speglarna. Ställ dig bakom oss så kommer vi se dig i så fall. Jag tror vi kan bryta det. Nu är night shot på kameran. Vi har lite mer ljus som vi brukar. Vi kan ju bara visa, liksom, nu stänger av allting. Så ser ni också hur att vi inte riktigt har allt ljus här. På scenen är det ännu mörkare där bakom. Sista chansen nu. Gå förbi spegeln. Gå upp på scen. Eller mitt på golvet här. Okej. Nu så då avslutar vi den här sessionen här uppe. Så kommer vi tillbaka sen. Tack så mycket. Okej, då är vi klara här för den här gången just kan säga som det är ju stora spelsalen framför scen. Jag vet inte hur ni känner. Du upplevde lite grann när du stod på scen och du kände också lite grann här. Men... Ja, det är lite småkyrka. Ja, det som var läskigast egentligen, det var väl hur snabbt kylan och värmen kunde ändras på så kort sekund. Så liksom nu är det ju vatt. Ja. Och om man tänker också de här, att verktygen går igång, framförallt den REM-podden. Och den är ju rätt så svår. Det är inte ofta vi får igång den. Det krävs ganska mycket för att den ska kunna indikera någonting. Men det gjorde den både på scen och där uppe. Och sen var det intressant liksom att
när jag la kommunikationsvertyget bredvid. Att det liksom fick kontakt direkt. Det var också häftigt. Ja. Det var väldigt tyst och sen när det rörde sig där så direkt så indikerade den på det. Ja. Häftigt. Det var bra kontakt. Men vi gör så. Vi gör om lite grann i grupperna. Jag tror vi skickar iväg tjejerna nu. De har suttit vid övervakningscentralen nu. Japp. Dags för dem att ta en tur. Japp. Jo, men att det var liksom intressant att vi liksom fick hon störta Just det. på kommunikationsvertyget. Det bekräftar att hon hoppade och inte hängde sig. Nej, för vi fick ju inte någon respons egentligen på varken PNB eller knäckte där uppe mot väggen där hon kanske hade hängt sig. Nej. Men när vi kom ner så fick vi ju just det att hon störtade. Ja, spännande. Ja. Men det är som Marcus sa också, att det kan ju vara att hon blir knuffad. Ja, Precis. Men ja, i och för sig. Det var en annan tid då. Ja, men som jag har läst så eftersom prästen var grym, hon ville lämna prästen, men hon ville inte lämna barnen. Okej. Därför tog hon sitt eget liv. Okej. Kan det vara... Hon ville liksom inte att någon skulle liksom veta om det. Kan det vara hennes barn då som vi fick kontakt med? Kan det ha varit. Det indikerar ju på det vi sa barn. Och mycket just det här fick väldigt starka resultat. Ja. Så det kan ju vara, man tänker att hon störtar, lämnar sina barn, barnen, då kan vi dra ihop det. Men vi gör så, vi går ner och så tar vi tjejerna och går iväg. Ja. Så nu ska jag och Linda gå ner till källaren och försöka kommunicera med vad det nu var som fanns där nere när vi var där innan. Jag är lite rosslig i halsen så ni får överseende. Ja, men nu ska vi ner i mörkret. Night vision. Shit. Bara. Då kör vi och ser om det är någon här då. Är det någon som vill prata med oss här? Kanske den som var här nere förut? Ja, du var ju här och rörde i gardinen. Kanske du kan göra igen om du vill. Eller så kan du påverka någon av de här apparaterna som finns här nere. Vi har en som sitter på stolen. Det är en ljusgrej som finns där borta. Och så finns det en till apparat med, med en antenn där borta. Så om du går tillräckligt nära någon av dem så kommer vi se och märka att du är här. Är det någon här med? Oj, det var jag. Fy fara. Vem är det som är här nere med oss? Vi vet ju att det är någon här nere med oss. Det där var äckligt. Vad smakar den bara? Ja. Herregud. Jag tyckte det blinkade där borta. Man måste ha en skog. Det var det bara för att man såg gardinen där innan. Ja, jag vet. Bra som man vill. Då får vi vara beredda på att komma ner. Ja, ni får vara beredda på att komma ner om vi blir rädda, som ni vet. Kan du berätta vad det är för plats vi står på? Vad är det för byggnad vi står i just nu?
Ge oss ett tecken på att du jagat eller jobbat. Vad har du arbetat med om du, vem du nu är? Vi vill ingenting illa, vi vill bara kommunicera med vem det nu är som är här. Underbar. Oj. Det var bra. Det var tydligt. Ja, det var jättetydligt. Och högt. Shit, mina ben är som spaghetti. Vad darrar. Den är här. Nej, det är jag inte. Vilken ort befinner vi oss på? Kan du säga det? Tittade bort. Ja. Tittade vi bort eller tittade du bort när någonting hände? Uff. Nej nu. Uff. Precis som att jag kikade över gardinen. Men fy fan. Man vet inte om man inbillar sig. Det känns som att någon är runt. Varför? Varför vi tittar bort? Jag tror att... Vätska. Det är också vätska. Jag tyckte det var där borta. Åh gud, det var säkert där fast jag lurar på det. Är du i köket? Kan du röra på gardinerna igen? Jag måste också bara hem och släppa. Varför lampan där borta? My god. Nu får någon komma ner. Kom ner nu, kom ner. Den är verkligen. Nu är lampan tänd. Hallå? Kom ner nu. Kom ner fort som fan. Kyrkan. Det är någon som är där inne. Det var skrik där inne. Den lampan tändes. Det är någon som har den här lokalen. Hallå? Jag ska stänga. My god. Men någon som är, vet ni vem som är i lokalen jämte? Det är någon där va? Ja. Det är någon som är din. Här är lampan. Han ska komma ner. Ja, vaktmästaren kan han komma ner. Vaktmästaren heter. Det är ungdomar där. Men att det sa kyrkan. Kyrka. Efter en riktigt spännande session i källaren blev det ett abrupt slut som skrämde Linda och Sofia. Ljuden från andra sidan dörren visade sig inte vara någonting paranormalt, utan nattvandrare som gjorde sig i ordning för natten. Det är detta som är svårt med stora byggnader och ingångar som ligger utanför våran kontroll. Efter vi fått informationen från ägarna om att vi bara skulle vara själv i byggnaden så kan man mycket väl förstå Linda och Sofias reaktioner.
Så Linda och Sofia går upp till scenrummet och fortsätter där. Okej. Det är en jävla spegel. Vem var det som kommer gå? Åh, det var tårna. Så, nu har vi bytt plats. Ja, och nu har vi lite grejer här. Som du kan komma... Fyrkant. Ja, det är en fyrkant som lyser där på Periscope. Ja. Knappen är fyrkantig. Om du går nära den så kan det gå... Så kan de här grejerna runt om, piggarna, då kan de börja lysa. Jag tycker ändå att känslan känns annorlunda. Alltså den känns lugnare på något vis. Jag vet inte. Ja, det är det. Den nere är det obehagligt alltså. Det går inte ner igen. Nej. Du kan gå närmare här så lyser den. Eller så kan du gå nära den. Så lyser den. Så det kan vi Linda där. Lisa. Sen skulle du jättegärna få knuffa ner den här bollen som står på scen. Nu är vi här och lyssnar på vad ni vill säga. Berätta för oss. Vad heter du? Melker? Ja. Melker, vad jobbade du som? Är du en sjöman som har levt ute på havet? Det är farligt. Vet ni vad den här staden heter? Det här har ju varit Guds hus en gång. Det är ju en gammal, ja vad är det för någonting? En gammal, kan ni säga? En gammal... Wow. Tack. Tack. Är du bredvid Sofia nu? Faktiskt. Ja, tack. Du sitter bredvid mig. Nu vill jag faktiskt jättegärna veta vem du är. Är det Melker som sitter bredvid mig så kan du lysa upp en lampa till. Ta energi från oss. Och få ner den här bollen. Ja, precis. Oj, 2 lampor. Nu kommer 2 lampor. Som du gör på den där. Ta all kraft och energi du kan. Ja, tack. Kan du lysa upp 3 lampor? Du bara går närmare den här antennen. Metall. En lampa, du in. Är du som är här nu, är du en kvinna? Ja, vi undersöker här. Om du är en kvinna kan du lysa upp en lampa. Eller om du är en man. Lys upp den där igen. Tack. En man. Tack. Ja. Ja,
Ja, det är man. Vi förstår, tack. Är det många män här, kanske? Är det flera stycken? Jag ska avsluta det. Jag ska gå upp med år. Ja. Uppe? Uppe, ja. Ja, nu är vi uppe. Nu är vi uppe. Plötslig gestalt. Oj. Ja. Kan vi få se dig? Kan du visa dig där? Framför stegen? Ja, då kommer vi verkligen se dig. Då kommer vi se dig. Här var det en helt annan atmosfär. Ja, var det. Ja, var det. Ja, var det. Ljuger inte. Är det en man som är här uppe med oss? Jag är fortfarande nyfiken på vem det som vänster. Något mer du vill säga oss? Vi tänkte avbryta nu. Sista chansen. För denna gången. Får du fortsätta kommunicera med de andra? Innan vi avslutade utredningen från Sjömanskyrkan tyckte vi att Roine och Marcus skulle köra en session själva nere i källaren för att de känner till byggnaden sedan tidigare. Detta för att försöka få svar på deras eventuella frågor som de hade. Vem är det vi har med oss? Vad är ditt namn? Kan du berätta vad ditt namn? Så hårt. Rätt. Ibland så låter det som att de här som pratar med varandra. Det där. Det där var obehagligt. Kan du visa oss att du är här på något sätt? Det är svårt att höra. Vem är det vi har med oss? Vad heter du? Kan du ge oss ett namn? Sörje. Ja, Sörje är det för... Ja. Sörje. Ja, Sörje. Vad är det du sörjer för någonting? Vill du berätta det för oss? Linda. Igen? Ja, du fick ju jobb på den här. Ja. Men du fick ju du det på den. Ja. Men det var ju liksom ett svar på din fråga. Är det prästfru som heter Linda? Är det prästens fru? Du kan berätta för oss, vi vill dig ingenting illa. Vi vill bara prata lite grann. Vi kommer inte försöka få dig att försvinna härifrån eller ingenting, utan vi är bara nyfikna. Präst. Vi sa präst. Ja, och det fick vi förut också här Ja. när vi var här nere. Lyser. Åh! Det lyser. Nu är den på... Nej, det är ju periskopen det där. Kan du komma emot oss? Gå mot oss.
du är en man, gå 3 röda. Tackar, tackar. Jävlar. Tack så mycket. Är det prästen som vi har kontakt med? Nej, nu är det någon som själv. Ja. Tack så mycket. Kan du gå ett steg till? Gå ett steg till. Jättebra. Kan du gå mot grönt? Tack så jättemycket. Är det ett barn vi har med oss? Nej, jag har för grönt. Och titta. Tack. Det var någonting. Åh, du, det där. Ja, nej. Åh. Det är som en Det är som en sigma. Vad sa? Lite till kan man säga. Vill du att vi ska stanna lite till? Ja, är det ingen som har något annat att säga så avslutar vi den här sessionen nu. Återkommer en annan gång. Men vi tackar för att ni ville kommunicera med oss i alla fall. Tack så mycket. Ännu en lyckad utredning av LaxTon gjordes i Gävle. Och det var minst sagt speciellt att få utreda en kyrka. Det fanns många spännande historier om vad som hänt i kyrkan. Framförallt den om prästens fru som sägs tagit livet av sig i den lokal som idag kallas för den stora spelsalen. Roine har vid tidigare undersökningar fått igenom det han tror var prästens fru, som pratade om att han var grym och fick kraftiga EMF-utslag på läktarvåningen samt scenen. De starkaste intrycken kom ändå att komma ifrån källarvåningen som stod under ombyggnation. En stark närvarokänsla och en tidig upplevelse då Sofia och Linda såg hur draperiet i köket svajade kraftigt. Här nere fick vi också intressanta svar via våran Ghostbox och träffar på Periscopen. Där det också var mycket aktivitet var på andra våningen av spelsalen, där REM-podden flera gånger indikerar på närvaro. Det som var intressant var att vi fick uppmappning på knäkten, på kanten av läktaren, precis som om någon stod redo att hoppa ner. Dessutom fick vi genom orden "hon störtade" via kommunikationsverktyget, vilket stärker historien om att hon föll ner från andra våningen. Kan det vara så att prästens fru ville berätta sin historia? Eller var det några sjömän som ville göra sin röst hörd? Hur som, så fick vi ta del av en tragisk historia som fortfarande ekar innanför väggarna. Sjömanskyrkan i Gävle är en plats där många historier fortfarande väntar på att få berättas.